Tjena, välkomna till en vlogg, här är Douglas och Alma. Hej Greta. Ja. Måns också. Satan, vilken bra jävla. Ja, exakt, satanisse. Kan man kalla någon. Nej. Om man kallar någon, om någon som heter Nils som är dum, kan man kalla honom satanisse. Fast jag ska inte göra det mot Nils Karlman. För då kan man bara käften. Ja, tjena Emilia. Och jag hatar verkligen hur han säger så. Vad ska du ha för elektronik? SO om 11.20. Vi gör den här vloggen. Det här då, jag ska ha nycklar, alltså. Alltså jag kan skjutsa dig. Okej. Ja, varsågod Astrid. Lägg på platta man. Lägg på platta man. Hallå Oskar. Köp. Det är min telefon. Ja. Jag vill inte säga så igen. Jag har redan sagt den där Legomanen. Det här borde jag ha där inne. Så där. En så. Ja. Du kommer med den här grejen. Jag ska bara säga det så. Tjena vloggen, jag heter Emilia. Emilia Axelsson, ja. Det vet ni redan. Men de vet allt om Emilia. Nej, inte allt. Men i alla fall, det man inte ska veta är var de bor. Det får du inte säga. Nej, nej. Nej. Och det började jag inte veta förrän typ efter påsklovet. Det har jag redan berättat. Kolla! Jag blir suddig. Det är inte bra. Tja. Nils Karmalm eller Ponne Petrus. Theodor Torstensson, Youtubebanken. Douglas Hansen, Kokainkrister. Jona Bergman, Jakob. Noah Fager, Noah XKX. Emilia Axelsson, Emilia X. Radiopan Westlund, Radiopan Westlund Youtube Gaming. Oscar Reimers, Oscar Youtube Gaming. Eller ja, det blir Radiopan Youtube Gaming nu eftersom jag har bytt namn. Alltså, just nu har jag bytt namn till Oscar Youtube Gaming för att Reimers är väldigt svårt att stava. Övar engelska. Jo, alltså Emilia mot Amanda blir helt väldigt svårt, alltså det
Emilia, jag kommer väldigt långt fram. Så ska. Ja. Okej, jag har inte sett att vloggen mer längre. Kan jag måste gå dit nu. Okej. Hej då vloggen.